Hej, Tunedal här. Föreställ dig att du är en 16-årig ung tjej. Och du och din kompis i samma ålder, ni ska fira nyårsafton på stan i Köln. Ni gör fina och sminkar er och ser fram emot en trevlig kväll, en natt. Festligt. Så ni tar tåget in, går av vid centralstationen och kommer ut på det här stora torget. Och upptäcker att ni är omringade av en väldig massa folk som alla är från andra länder. Invandrare, muslimer. Ni känner obehag och vill ta er därifrån. Någon drar i din jacka. Ni blir infångade, omringade. De här unga männen som är i åldern mellan 18 och 25 sliter era kläder, för in sina händer och berör er. Ni trycks ner på marken och våldtas. Och det här hände ju. Det hände i Köln nu på nyårsafton. Och det var där det vände i Tyskland. Innan dess så var det väldigt bra att komma till Tyskland som asylsökande. Folk hade arrangerat dem med kläder och mat. Det var ett fantastiskt mottagande som de här människorna fick när de klev av tågen där. Det var folk som blåste såpbubblor. Det var liksom fest. Välkomna. Så här. Och det finns ett amerikanskt uttryck som ungefär så här. Att allt är frid och fröjd tills en av dina testiklar kommer i kläm. Och så är det här. Det var så gulligt och trevligt. Och det fanns liksom en nationell skuld i Tyskland efter andra världskriget. Man ville absolut inte tala illa om någon någonsin. Och att bli kallad rasist var förskräckligt. Men där vände det. Och det fick ju extra mycket publicitet beroende på att polischefen, som också var rädd för att bli kallad rasist, han bestämde att de skulle gå ut och meddela allmänheten om att nyårsnatten var en lugn natt. Sen fick han sparken. Det tog bara ett par dagar, tror jag. Så kom det en ny polischef. Och han insåg ju att vi kan inte ljuga om det här. Så han berättade vad som hade hänt. Och tydligen så, jag har inte exakta siffror, men jag tror att de arresterade 125 unga män. Och jag vet inte hur många tjejer som råkade illa ut där, men det var ju massor. Dessutom var det väldigt bråkigt. Mycket slagsmål, grupper som slogs och fyrverkerier som avfyrades in i folksamlingar. Det var ett jäkla liv där. Och i Köln var inte det enda stället, utan det var på flera ställen i Tyskland som det här hände. Men just Köln-händelsen fick speciellt mycket uppmärksamhet, beroende just på polischefens agerande. Men också för att media sökte sig dit, va? Och de här tjejerna kom till tals i tv. Och folk kunde verkligen reagera ordentligt på det här. Inte så konstigt, eller hur? Så där vände det. Innan nyårsafton så var det helt okej liksom, att ta emot flyktingar. Och efter, nej. Merkels rykte förändrades över en natt. Plötsligt började folk tala illa om Merkel. Hon var ju väldigt omtyckt i Tyskland innan det här. Fascinerande hur det kan ändra sig bara över ett dygn sådär. Man undrar ju vad som ska behöva hända i Sverige. Ja, inte för att jag önskar det, men någonting kommer ju hända. Någonting händer ju redan. Vi ser hur det ser ut i Malmö nu, men det verkar som folk har liksom distanserat sig från Malmö. Nej, det är inte vi längre.
Liksom. Malmö, de har tagit över Malmö. Så där får det liksom bli som det blir. Jag vet inte om det finns en sån attityd här, men det känns så faktiskt. Ja. En annan sak när det gäller Tyskland, det var ju att på grund av den här kollektiva skulden som finns i Tyskland från andra världskriget så var främlingsfientlighet hade väldigt dåligt rykte. De här högerextrema rörelserna de var ganska dämpade. Men efter nyårsafton så vände också det. Så där har vi nu ett parti som påminner rätt mycket om vårat Sverigedemokraterna. Som växer snabbt. Det är någon tjej som leder det. Ja, och Merkel går tillbaka. I Sverige har vi ju sett att våldtäktsstatistiken har gått upp ordentligt. Jag läste också i morse att snatterierna har ökat igen. De har ju varit på väg ner ganska länge. Men nu är de på väg upp igen. Så att, ja, så våldsbrott också då. Men som sagt, jag är säker på att vi kommer att få en sån här händelse i Sverige också. Där svenska folket vaknar till. Vi behöver vakna till. Om vi bryr oss om det här landet. Vi behöver fatta att någonting håller på att hända. Vi kan inte fortsätta gulla med folk hur som helst. Och tro att alla ska bete sig så jäkla bra. Det finns folk som kommer hit som inte gillar oss. Som tycker att våra värderingar suger. Som har en helt annan syn på kvinnor än vad vi har. Ja, ska vi gilla läget eller ska vi agera? Det är frågan. Jag tycker vi ska göra någonting förstås. Vi kan ju börja med att rösta bort de politiker som har sett till att det har blivit så här. All right. Hej!